Zug. Die letzten Tage in Schweden haben für uns angebrochen. Heute besuchen wir das Freilichtmuseum Fredriksdal in Helsingborg. Und wir nehmen euch mit und geben euch mal ein paar Impressionen aus dem Museum.
detta fyra olika kroppsvätskor. Eller safter. Blod. Gul galla. Svart galla. Slem. Blodet kommer från levern. Gul galla kommer från gallblåsan. Svart galla från mjälten. Och slemmet, det kommer från hjärnan. Malaria sprids med myggen. Med myggen? Men hur är det möjligt? Ja, ni borde lyssna på Linné. Dika ut myggmarkerna och behandla sen med kinabark. Det innehåller kinin. Det där kommer ni ha löst om bara några år. Du förstår, det är så enkelt. Vad i helvete? Ja, myggbett! Värk i handleden, är vi ont? Nej, det är bra. Tack. Inte det, men. Stopp! Sånt där kan du inte stoppa i kroppen hur som helst. Det kan jag väl visst då. Det är onödigt och dyrt. Finns helt gratis i naturen. Albyl. Inte albyl. Älgöt. Läggöten. Och se på burken. Salicylsyra finns i älgöt. Koka älgöt i vatten och drick. Så, då tar vi bort den här skiten från stan. Hur länge har det gjort ont? Flera veckor. Ja, det är förfärlig nedvärk! Jag kan knappt hålla kameran rakt längre. Ah! Jag får be om lite tystnad, tack. Leden knarrar. Jag får säga som det är. Vi har fått knarren. Ja, vi får hugga bort det. Va? Jag hämtar yxan. Nej, men alltså jag behöver ju båda mina händer. Hjälp mig! Vi provar, vi vet jag. Du får hugga. Nej, mamma lilla. Den här yxan har ingen ek att tala om. Så, sätt handen där nu. Så andas vi. Djupandas. Och så. Jag hugger. Jag hugger kammen och knarren. Ur len och i ven. Ur len och i ven. Sådär ja. Nå. Nej men nu känns det ju ingenting alls. Jösses. Då blir det 25 öre. Ja, tack. Jaha. Märta! Märta! Nej. Märta Persson Henning. Hon är alltså den andra kvinnan i Sverige som doktorerar faktiskt. Märta! God morgon! Ja, mycket tjusigt med mig. Lisa, du är sen. Ja, varsågoda och sitt ner. Idag talar vi om fältuppställning. Jag sa uppställning. Då ska vi inspektera alla öron och händer. Och vi ser dig. Mycket bra skruvat, tjusigt. Lisa, oj.
minsann. Mycket bra godkänt. Ett litet öra. Ja, det får jag säga. Vad godkänt. Det är mycket fint. Nej, men... Det var minsann en redig och trevlig grupp vi har med oss här idag. Alma, får vi se. Alma, här var det ju fullt med smuts. Usch! Förlåt, fröken, men vi har inget bad här hemma. Nej, då får Alma gå och tvätta sig här. Vanta! Ja, det vet jag allt om. Om du vill veta något om bantning, om du vill veta något om alla tusen sätt du kan bli smal och tunn på, då ska ni lyssna riktigt noga nu. För jag har och lyssna riktigt noga nu. För jag har provat alla sätt, provat alla sätt. Jag har provat alla dieter, vilket sätt är rätt? Ni ska veta att jag har inte någon vilja av stål, särskilt inte när min mage känns som ett hål. Jag kastar mig över varje nyhet så att jag inte ska behöva känna mig fet. Jag säger oh, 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 oh. Jag säger baby, jag har provat allt. Han har provat allt. Jag har provat grapefruktsdieten, yeah, yeah. Och flygvärdinnedieten, yeah, yeah. Och medelhavsdieten, yeah, yeah. Och senåldersdieten, yeah, yeah. Banan, bikini, piller, pulver. Ja! Måste prova Winnicke Mask dieten. Yeah! Winnicke Mask dieten. Åh, oh, nej! Jag har provat alla sätt, yeah. Provat alla sätt. Viktväktarna, Montignac, Atkins, 5-2-LCHFG i blodgrupp, fit for life. Jokebe, Alevo, Nutrilett, Nutrilett, oh! Räkna kalorier, räkna kalorier, räkna kalorier, räkna kalorier, oh! Jag är hungrig! Banta, banta! Jag är hungrig! Banta, banta! Jag är hungrig! Banta, banta! Dum dum diddle to be your fiddle to be.
I was dying.